Jag heter Sofie Hallstedt och jag forskar inom området hållbar produktutveckling. Och det här området innebär att vi tittar på hur man integrerar och implementerar hållbarhetsaspekter i produktinnovationsprocessen. Och det här tittar vi på från ett strategiskt, taktiskt och operationellt perspektiv. Det innebär till exempel att vi tar fram verktyg och metoder för hur man kan analysera, utvärdera och även mäta hållbarhet. Och även konkreta stödverktyg för hur vi kan till exempel analysera material från ett kritiskt perspektiv, alltså tillgänglighetsperspektiv och hållbarhetsperspektiv. Och även utvärdera olika produktionsprocesser från ett hållbarhetsperspektiv. Min forskning tycker jag är spännande också och intressant för att den bidrar till ett bättre samhälle. Det är att jobba mot ett mer hållbart samhälle är ju det som driver mig också i min forskning. Att få vara med och påverka och vara med att hjälpa företagen att kunna ta fram de effektiva metoderna och verktygen som krävs för att vara framgångsrika på marknaden. Och då samtidigt förhålla sig till de begränsningar som kommer att ske på grund av att vi utmanar så att säga livet på jorden och att vi behöver gå mer mot en hållbar utveckling. Sedan så har vi ett nära samarbete så det sättet att vi får vara med och titta på riktiga problem i företagen och vara med och lösa dem tillsammans med personer i företagen, det som man kallar för Participation Action Research. Och det här leder ju till en ny kunskap för oss också och förstå bättre vad det är som är problem och utmaningar i industrin. Framöver så har vi tänkt att vi ska fördjupa oss inom att titta på hur hållbarhet kan integreras och kompletteras med riskaspekter. Vi tittar även på hur hållbarhet kan integreras i kravlistor och i produktportfölj. Jag också intresserar mig för att titta på, och det har jag börjat med också, att se hur hållbar produktutveckling kan kombineras med nya samhällstrender som sker idag som digitalisering och servitization. Och även hur hållbar produktutveckling kan bli ett sätt att samarbeta i värdekedjan för att ta fram mer resurssnåla lösningar och för att vara med i den förändringen som krävs med ett cirkulärt tänk och cirkulär ekonomi.